Den här genomgången handlar om absolutbelopp. Och ett absolutbelopp är något som man skriver med hjälp av raka streck runt. Så att om vi tänker att vi har absolutbeloppet av 3, så vet vi att det är lika med 3. Och om vi har absolutbeloppet av minus 3, så vet vi att det också är 3. Och varför är det så? Jo, tittar vi på en tallinje så har vi minus 3 här. Och då innebär det att det är 3 enheter från Origo. Går vi åt andra hållet så har vi plus 3 här borta. Och det är också 3 enheter från Origo. Alltså sträckan, avståndet därifrån till dit, är 3 lång. Och avståndet därifrån till dit är 3 lång. Och ett absolutbelopp är då ett avstånd. Och avståndet är positivt. Det är som att mäta med en linjal. Vi kommer inte få ett minustecken på en linjal, utan avståndet är positivt. Och på ren matematiska så kan man beskriva det så här. Att om jag nu har absolutbeloppet av x. Och vi vet att x är större eller lika med 0. Så kommer absolutbeloppet av x vara samma sak som x. Medan om vi har absolutbeloppet av x där x är mindre än 0, det vill säga negativt. Då kommer absolutbeloppet av x att vara minus x. Och hur går det nu ihop när vi bara fick positiva tal här uppe? Vi kan titta på det. Flytta ner den här lite grann. Så. Vi får lite utrymme att jobba. Och så skriver jag här. Vi har absolutbeloppet av 3. Som stämmer överens med att 3 är större än 0, så alltså är det den här vi ska använda. Och då innebär det att absolutbeloppet av 3 är lika med 3. Medan om vi tittar på absolutbeloppet av minus 3, som då är ett tal som där x är mindre än 0, där vi har att eftersom vi har det här minustecknet, då innebär det att absolutbeloppet av minus 3 ska då följa den här regeln och alltså vara minus minus 3. Här får vi sätta en parentes för vi ska aldrig ha två minustecken efter varandra. Och minus minus 3 är då plus 3. Så absolutbelopp, de här, när man skriver de här två raka strecken i anslutning till ett tal, ger oss alltid ett positivt tal. Så har vi till exempel 3 plus absolutbeloppet av minus 4, så innebär det här att vi har 3 plus 4, det vill säga 7. Eftersom absolutbeloppet av 4 ger oss den positiva delen av 4, det vill säga bara 4. Vi tar bort minustecknet. Och då får vi alltså 3 plus 4. Absolutbeloppet av minus 72 är då lika med 72. Precis som absolutbeloppet av 68. Är lika med 68. Så det vi har räknat ut inuti, innanför de här raka strecken, oavsett vilket tecken vi har framför, så är svaret alltid
alltid positivt. Jag tar en sista här där vi har att absolut beloppet av 5 minus 7 som då är lika med absolut beloppet av minus 2. Och absolut beloppet av ett negativt tal är alltid positivt. Så svaret är 2.